Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag tänkte jag faktiskt att vi skulle visa lite mina skins. Folk vill gärna veta vad jag har och vad jag har för nytt. Och jag gjorde en liknande video i säsong 5. Så nu tänkte jag att jag skulle göra en likadan video i säsong 6. Precis när den börjar nu. Och det är ju lite så, det blir lite repetition. Vi har ju Black Knight. Jag ska säga också en fråga som alla ställer. Favoritskin. Black Knight. Och Vertex. Det är mina två favoritskins skulle jag säga. Jag tycker de är så jäkla snygga. Hittills. Sen har vi Cowboyen från nya säsongen. Säsong 6. Sen har vi Carbridge. Eller Carbide heter han menar jag. Från nya säsongen. Chomp. Också en favorit. Men de hade kunnat göra den snyggare. Men det är ju mitt skin alltså. Jag tycker om det. Självklart tycker jag om det. Dark Voyager, Drift, Enforcers, alla de här man får liksom vanligtvis. Ragnarök, Tier 100, hela vägen upplevlad också. Reaper, Visitor, Veiler, Vertex, Battlehawk. Digimon Yonder, Elite Agent. Denna kör jag mycket med nu för att den är så ful. Men den är fruktansvärt rolig samtidigt. Jag tycker den ser så jäkla loj ut. Så därför kör jag med den. Sen har jag nästan bara Battle Pass skin från denna säsongen faktiskt. Se om det är någonting. Eller Sparkle Specialist har jag väl. Den är väl hyfsat rare i alla fall. Lite grann. Tillsammans med Black Knight då. De är ganska rare. Teknik. The Ace. Den tycker jag är snygg också. Faktiskt. Clean och snygg. Wingman, Zoe, Blue Squire, mitt första skin med hajar på scarfen, haj på kepsen. Så den har följt med mig sedan säsong 1. Jag diggar den fortfarande, jag tycker den är riktigt nice. Även om den är simpel. Ska vi kolla lite gliders? Nej, backblings menar jag. Det här är jag så sjukt ointresserad av, jag tycker det är tråkigt. Jag har liksom allt som är till de skinsen man har fått. Sen har jag inget utöver det liksom. Så att jag tycker det är... Ja, de nya petsen då. De är väl sådär. Halvkul. Pickaxen, givetvis. Bästa. Chomp Senior. Eller Junior. Som jag tycker är den bästa. Sen digger jag Ragnaros. Hans pickax är nice. Sen tycker jag den här är sjukt nice faktiskt. Den som man fick i slutet av förra säsongen. Riktigt, riktigt nice. Måste jag säga. När de hade det här skitgame-modet. Sen har jag inte så mycket som är speciellt där faktiskt. I den sektionen. Gliders. Frostwing. Helt magisk är den. Fan vad jag tycker om den. Men givetvis även gillar jag Chomp Senior. Laser Chomp, fan jag säger fel varenda gång. Laser Chomp är helt magisk också. Jag tycker den är så bra. Men det är för att det är mina skins. High skins. Vad har vi mer? Ingenting jättekul. Fick precis denna Webrella. Från nya säsongen Winsen. Eller Winnen. Första win i nya säsongen. Så där har jag ju typ alla de Winsen. Jag vet inte vilket som är från vilken. Alltså. Jo, Season 4. Season 1? Nej, det är första. Det är bara helt vanlig. Den var någon vinter. Här har vi säsong 3. Och den här, ja. Jag vet inte alla. Det står inte på alla. Och de här är inte speciellt kul. Danser och skit. Det är inte heller kul för jag har inget som är jättespeciellt. Så det som kan vara kul att titta på också, det är mina settings. För det frågar väldigt många om. Bara kolla så att jag ser allting. Ni ser allting här. Högst upp så har ni ju view distance. Det har jag på long. Shadows, medium. Anti-aliasing, medium. Textures, high. Effects, medium. Post-processing på low. Så där har ni mina...
Ja, mina settings helt enkelt. Keybind ser ni i videosarna och när jag livestreamar. Så det är inte mycket att kolla på heller. Sensitivity 0.10. Inte så jättespännande heller. Så det är typ det som är intressant. Så det ni ska få göra nu, det är att kolla på ett game mode som är, eller inte ett game mode, ett game som är sjukt roligt. Jag spelar inte så jättebra, vi får inte jättemycket kills, men det som är så jäkla roligt är att General Goldfish, han kör med röstförvrängare under hela gamet. Så vissa gånger låter han som en bebis och andra gånger låter han som en gubbe och skitgrov röst. Det var asroligt. Lämna gärna en kommentar om det nya Battle Passet, vill jag gärna höra vilket som är ert favoritskin. Och sen lämna gärna en tumme upp för att det är riktigt roligt gameplay. Så får ni ha det gratt. Hej! Ska vi göra så att ni hoppar flash och jag hoppar lazy, eller? Skynd dig, Anders. Åh, oh, jävlar. Här kom flinet också. Skynd dig, Anders. Nu kom du så lågt. Nej, inte idag, Lira, men jag gör ju det. Nu kom du så lågt. Vanligtvis gör jag det. Men du missar ju alltid mina... Du kommer alltså sent, liksom. Ibland kommer du inte alls. I'm inside. I have pump. Little pump. Det är fler i huset. Eller uppe på taket eller något. Nej, det är... Ingen uppe på taket. Jag satt på trappen. Extra pump på mig. Knockat den här ute. Nej. Oh, Scar! Det har jag också. Oh, Scar. Du med? Nej. Gods are smiling. Försök inte om... Medlem, menar du sponsor eller sån medlem? Han är låg alltså. Vart står vi tröda? Med döda. Jag har medkit här borta. Men den killen dog direkt, var just. Yes. Just den, calling. Trodde inte jag var mutad, yes. Han dog direkt. Jag har innevarande traps, men jag kanske vågar. Ja, den är min. Alltså... Nej, jag vet inte, David, 16 timmar kanske. Det var perfekt, jag behövde lite avskott. Men ja då. Spelar du golf igen en gång eller? Nej, det vet jag inte, Elias. Vet inte ens om det blir Twitch nu för tiden, det kanske blir något annat. Rift. Four. Four. Jag tänkte precis fråga vem det var som körde bil, men det var inte. It's Ali A here! yes! Kan vi inte få åka med istället, Skretto? Jävla... Jag tror han försöker... Han vill att jag ska åka med. Naken Anders! Jag har sett någonting jag vill ha. Skretto, kan inte du köra mig? Ja, och så skrattet, va? Där kommer. Kan ni genom en loop? Det här går bara njuter. 12 tummar. Jag orkar inte. Kör så hela grejen.
Ja, det kan jag göra. Ja, det kan du göra. Welcome to Radio 105.3. Det är bara åka runt alltså. Du ska åka där. Jag måste stänga av med hörlingen. Tack, Livia. Alltså. Nu hör jag inte mig själv, det är perfekt. Ligger big shield. Shield, där är min. Du blev råägd, general. Åh, fan. Han tjänade på det, ska jag säga. Ja, det gjorde jag. Ja, precis, Elliot, det var det. En röstförvrängning på nätet, den var fin. Är vi ensamma på den här delen av kartan, eller? Jag tror fan det. Nej, så. Nej, folk. Sålt det. Jag åker dit då. Skeptisk ska köra ner oss i Dusty, ser ut som ett tag. Ja, mm. Uppe vid det blåa huset. Ja, jo. Nej, macken. Den blåa. Hur går det, Jumbo? Blir ju nedskjuten helt tidigt av våra egna gubbar, känns det som. Vart är de? Där inne. Okej. Okay. Nej, jag kommer till. Han är död. Blåa huset med. Blåa huset. Han är död, ja. Ja, men jag kastar in 3 granater. Hur kunde han inte dö? Har du heals, Geto? Nej! Ja, det är bra att du är general. Dansa. Jag kommer ner. Har vi dödat alla? Ja. Min golfbil fastnade inte i källaren. Eller hur, man kan ta helium också. You are alive. Det ligger ju en skag här uppe för någon. Ja, tack. Ska jag komma ut där? Där. Jag pratar normalt. Någon har din bil, Sketo. Där var den. Ah! Fan, kom han uppe. Och de uppe. Vem skjuter jag på? Men nere. Är det fler eller? Ja, det är det. Han har en double bagel, han är död. Nice. Hjälp oss. Vi kan. Jag har 3 medkits. Jag har 3 minis, så jag kan det gå på också. Yeah! Vad sa du? Jag tror jag sköt på JAS istället för fienden. Okej. Oops. Oops. Alltså, jag avlider. Nej, det ligger 3 minis här vid en av dem. Magnitack. Jag orkar inte. Varför spelar jag inte in det här? Åh, herregud. Det är inte för sent, Geno. Det är bättre sent än aldrig. Bättre sent än aldrig. Det låter som att du rökt 3 kilo hash. Det räcker det. Nej. Skit, så har du din bil nu igen. Åh, oh, jisses alltså. Herregud. Elliot, jag spelar bara med medlemmar och sponsorer, gubben. Har du mycket skott, Skit? Ja, 300. Eller alltså. Det är sånt. Här, jag har några stycken. Jag har några stycken också. Så tog jag så upp dem. Ja, du är lite till. Jag hade 900. Så tog jag upp. Alltså, det är ju verkligen som vi säger. Vem det är som går på låt. Nej. Det är inte min mening.
Nej, men jag skrapade en K-skott. Bara sådär. Du ville ju ha. Jo. Jag droppade 200. Snodde du min sån här grappler också med mera än två ljus? Aj! Det var ju åka! Tjena, vi hörs. Okej. Tack. Men grapplen var bara två ljus och släppt. Ja, det var inte så många ljus. Jag har en, men det var inte den. Locka den. Va? Nej, bakom. Så är jag härligt, boys. Ja, det är död. Jag hämtar goldfish. Vilka jävla killar, alltså. Alltså. Har du någon hilskett eller? Ligger en till skav här om ingen har någon? Ligger en grappler här nere med, med nio skott i. I think by sing lilla katt. Vart är du där nere? Du får ont i magen. Inte hitta på något bus. Var är mot oss eller? Var är mot oss eller? Jag vet faktiskt inte. Det var inte långt på. Nej. Ingen som en sniper. Nej. Ligger en till skog här? Ja. Vad är det här? Det är en sniper. Jag vill ha rift to go här. Nej. Ingen som har någon campfire eller? Jo, jag har campfire. Uff. Kom general och jumbo. Nej, jag får inte vara med då. Ja, men du behöver ju ingen. Det kanske är mysigt. Jag behöver. Undrar om de skjuter en raket. Drängs ju alla. Nej. Eller hur, Lyra? Skriv mer. Han håller skotten. Vad behöver du? Nej, men jag har. Jaha. Så, nu. Ska vi ta den här Rift to go? Den är ligger en guldskad. Ja. What the hell? Ta någon riften eller? Jag kan carry den. Alltså, hur kan vi inte se någon? Det verkar ju vara väldigt mycket byggt här i alla fall. Är det fight? Är jag bara fight? Var är fight med J? Med J, ja. Det var inte alls lika roligt nu när du hade normal röst. Ja, nu har jag börjat spela in, vet du, så nu har jag bara en normal röst istället. Ja. Nej. Loot till alla! Nej, helium pitch var bättre. Ja. Nej, vad gömd. Va? Kan man inte köra den här fina traktorn här? Läs vad som står på den. Ring, klocka ring. Och det är ett portafort. Ser ni någon? Ja, det är folk nåt uppe på kullen. Han vart snipad. Han dog, ja. Det är folk till höger om kullen med. Ja, men... Fast vi kanske ska hålla oss i stormen. Eller i ringen, Jumbo. Ja. Jag tänkte såhär, jag är i cirkeln. Inte jag. Alltså, ska vi bygga upp här, eller? Ja, varför inte? Jag tar high ground på den här kullen. Covering fire. Oh, loot. Ja, det har vi inte sett något där gamet. Det är bra. En challenge. Det är 10 pass. Men vad är alla 10 pass? Inte där. Jävlar vad det smalt. Rakt fram east.
byggde in den. Snyggt. Sens. Bra jobbat, general. Nej. Nej. Nu smäller det bakifrån, tror jag. Någon kastade klingor på dig för mig på. Ja. Jag bygger upp till dig igen, Joss. Gör det. Du är välkommen. Jag är repairman. Bob the repairman. Alltså, jag tror jag har taggat 3 pers. Någon sköld allihop. Tänk honom. Någon gör för mig. Han är nedanför dig en gång i taggat. Ja. Okej, det var du. De kommer syd här på mig. Lagom. Att de storm. Jo, de är syd. Ja, de är west också någonstans. Ja, ni är på folk där. Jag kommer ju bort. Ja. Det var de syd som var där, ska vi säga. Jag vill ha dem! Jag fick han vid er. Ja, snyggt. Tack, snubban. Nu skjuter någon ner mig. Nu får du skynda dig till mig. Ja. Jag har bandag. Ja, jag har 2. Men det är allt. Eller hur, Linka? Alltså, jag håller på att dö. Jag är jättetaggad. Har du bandag, eller? Ja, 2 har jag. De framför är Josef var taggade båda 2. Yes. Är det vi som skjuter upp eller? Ja, det är jag som skjuter. Nej, jag blir nej, så ramlar jag ner. Bygg, general. Bygg. Rätt fram där. Bygg. Bara håll in. Nu bygger du in dig själv. Den är ingen sköld. Nej, jag vet. Jag kryper väl mot stormen. 20 sekunder, Goldfish, om du kan komma. Yes. Eller Jumbo. Ja, jag höll på att dö själv. Ja, det var det. Bra. Killen i dungen är taggad rätt mycket. 4 sekunder. Nu kommer stormen. Jag har 2 bandage, that's it. That's it. Jag har 26 HP, så jag har inte så mycket. Men vi är rätt låga allihop. Ja, jag ska heala, tänkte jag, när jag kommer in. Nej, han träffade den! Snälla, ta mig! Långt borta, west. Jo, du hinner. Jag släpper den. Men bygg ut mig, jag kan krypa in. Generalen, ta sönder. Nej. Jag hade kunnat krypa in, Jumbo. Ja, du har gjort så mot mig också, kan jag upplysa. Nej. Ja, det är för sent, general, alltså. Ja, jag måste springa in. Vad händer där? Stormen pajar. Okej, är det något nytt, eller? Ja. Åh, bra träff. Alltså, jag är så låg. Han är ensam där borta. Sådär, ja. 2 riktigt bra snipes där, skettor du.